Ja, jag tänkte jag skulle köra hem från jobbet här en liten tur bort till Kareby. Och så ska jag svänga höger där och så över till Diseröd på en riktigt konstig väg. Det ska bli lite intressant för att första gången jag körde där nu var jag på att köra av vägen. Och det var inte roligt. Så jag ska ta den en gång till bara för att se om det var lika galet som jag tror att jag kommer ihåg då. Ja, det blir lite kul. Så jag återkommer när jag är lite närmare Kareby. Hej!